Det här är en film om Andrea på väg till ett arbete. I filmen möter vi också några andra karaktärer. Rösten av en reporter som i tur och ordning intervjuar, en verksamhetsansvarig bakom ett skrivbord, en HR-chef i en hiss, en generaldirektör som har kafferast och en enhetschef på väg till ett möte. Runt omkring de olika karaktärerna i filmen dyker det upp ord i vitt som beskriver vilken yrkesposition de har. När orden kretsar kring Andrea beskriver de henne som person eller vilka egenskaper hon har. De här orden läses av en kvinnlig röst. Andrea lämnar lägenheten med sin ledarhund, en vit labrador. Väg- och vatteningenjör. Hon går längs gatan. Trespråkig. Utbildad på KTH. Text. Det här är Andrea på väg till ett arbete. Internationell erfarenhet. Hon stannar vid busshållplatsen, ser efter vad klockan är, känner på den taktila urtavlan. Reporten kommer till den verksamhetsansvariga. Ursäkta, vi har en fråga. Hur ser ni på inkluderingen av funktionshindrade yngre och äldre i arbetslivet? Ja, alltså det är ju väldigt klart uttryckt i vår rekryteringspolicy att ingen inom vår organisation får utsättas för diskriminering. Andrea går av bussen. Inspiratör. HR-chefen. Ja, vi tycker väl egentligen inte att det finns något problem med inkludering. Om en person har den rätta och bästa kompetensen, ja, då är det ju rätt man på rätt plats. Att stort kontaktnät. Generaldirektören. Vi har ett strukturdokument som reglerar vår värdegrund. Och detta inkluderar dessa frågor också, indirekt. Ja, många ser ju bara skillnaderna, men vi ser ju likheterna bortom skillnaderna. Säger enhetschefen. Lagspelare. Hur många funktionshindrade unga och äldre har ni anställda hos er? Jag ska be att få återkomma till dig om detta. Han tar sitt kaffe och går. Initiativkraftig. Jag kommer rätt långt med revidering av våra policies och kommer att sjösätta en strategisk mångfaldsplan. Hon letar i sina papper. Innovatör. Vårt problem är budgeten. Vi har i dagsläget inga resurser. Andrea är nu vid ett övergångsställe. Ja, nu är det så att vi är hyresgäster i tredje hand, så vi kan ju inte påverka våra lokaler, även om vi skulle vilja. Ursäkta, jag måste in på ett möte. Andrea går mot porten. CAD-kompetens, idékläckare, bra projektledare, många bollar i luften-typen, bra förhandlare, hög IT-kompetens. Andreas egenskaper krossas och faller när kortläsaren nekar henne. Blind. Blind. Text. Du väljer vad du ser.